som ställer upp till omval för allra första gången, att vi kan visa att vi har levererat. Men det är också viktigt att vi kan prata om vad vi ska göra i framtiden. Och då finns det då ett antal saker som vi vet kommer komma upp för beslut i EU-parlamentet. Upphovsrättsreformen är den första stora saken. Jag har suttit hela den här mandatperioden i det rättsliga utskottet Juris med hand om upphovsrätt och patent och alla sådana saker. Jag vill sitta där nästa period också, för där kommer slaget att stå. Och jag tror att vi har en mycket god chans att vinna upphovsrättsreformen så att det faktiskt blir lagligt att fildela. Att vi får en gemensam digital marknad där iTunes kan erbjuda samma utbud för de som vill betala i hela Europa och inte behöver ha 28 olika varianter. Så upphovsrättsreformen är en sak som vi vet kommer, och vi vet att den är viktig. En annan sak som vi vet kommer, ja, det är nätneutraliteten. För det som vi tog nu var liksom en första läsning. Själva beslutet kommer komma nästa period. Vi är alldeles säkert så kommer telekomföretagen slåss lika hårt som de gjorde hittills för att försöka ta kontrollen, för att bli grindvakter på internet, för att vara de som får bestämma vilka företag som får lyckas och vilka som tyvärr får nöja sig med bäst effort, som kanske tyvärr inte blir speciellt bra överhuvudtaget. Nätneutraliteten kommer också upp. Och sen vet vi att persondatalagarna kommer också komma upp. Där kommer vi att ta en första läsning om 2 veckor i Strasbourg. Vi tog en första läsning i mars. Det är samma sak där. Det är ett bra lagstiftningspaket som skyddar det är två stycken, det är en förordning och ett direktiv, men om säger ett persondatalagpaketet. Det är i huvudsak bra lagstiftning som ger ett gott skydd för liksom våra personliga data mot vad storföretag vill göra med dem, men också i direktivet mot vad polis och säkerhetstjänst vill göra med dem. Men som sagt, det är bara tagit den första gång. Den stora striden kommer komma om det andra. Så att upphovsrättsreformen, vad säger som nummer 2? Nätneutraliteten, persondataskyddslagarna och som en fjärde då, TTIP-avtalet. Som är ACTA på syra plus moms ungefär. Förhandlas fram på samma liksom, odemokratiska sätt bakom slutna dörrar. Syftet är återigen att införa hårdare immaterialrättslagar. Men också införa en massa andra dåliga saker. Speciellt ISDS, Investor State Dispute Settlement. Som innebär att storföretag kan överklaga, kan begära skadestånd om parlament eller riksdagar fattar beslut som storföretagen tycker minskar deras vinster. Det här är saker som vi vet kommer komma upp nästa period, och då behövs det pirater i parlamentet. Men jag har något att tillägga om persondataskyddet. Datalagringsdirektivet kommer komma upp också. Vi har flera förhandlingar än bara med USA som eventuellt kan vara relevanta. Vi kommer att ha en fullständig revision av hela telekomlagstiftningen i EU som påbörjas 2016. Då kanske nätneutralitetsfrågan redan är avgjord, men det vet vi inte än. Det rimliga hade kanske egentligen varit att om kommissionen ändå skulle lägga ett struntförslag så hade de kunnat vänta med det 2016. Nu gjorde man inte det, men det reglerar i sådana fall konkurrensförhållandet mellan alla som tillhandahåller kommunikationstjänster på hela den europeiska marknaden. Det är ganska viktigt. Vi tror att det kommer komma möjligheter att behandla rättssäkerhet på nätet också. Vem, om du hittar något upprörande på nätet, vem har makt att ta bort det? Och under vilka omständigheter får de plocka bort det? Det här var en fråga kommissionen inte ville lägga till parlamentet innan valet. Vi organiserade protester mot att kommissionen inte ville att parlamentet skulle bråka om saker. För vi menade att det är parlamentets rätt att få bråka om saker. Det är därför vi finns. Men kommissionen höll ändå fast sig, så nu får vi se om det här förslaget kommer i höst istället. Och det är i sådana fall ganska viktigt, för just nu har vi flera polismyndigheter i Europa som sitter och plockar ner kanske 30 000 hemsidor per år utan att man någonsin kontrollerar om de har gjort detta i enlighet med gällande mänskliga rättighetslagar. Upphovsrättsindustrin har naturligtvis ett starkt intresse av att ta ner hemsidor som kanske eller kanske inte inkräktar på upphovsrätten. Det vet vi inte, för vi har ingen rättssäkerhet där. Och man kan ju liksom lätt förstå att många människor blir upprörda över saker som inte är olagliga. Så det kan vara påpassligt att ha någon typ av rättslig prövning av vad det är som faktiskt är så upprörande att det är olagligt. Ja. Så jag har lite frågor från publiken. Jag vet att det räcks upp handen där. Och Leo också. Och Erik. Vi börjar där. Micke. Ja. Hur kan vi i Piratpartiet
det EU-valet synliggöra de här skillnaderna i insyn med kommissionen och så vidare. Jag vet TTIP-avtalet och hur kommissionen hanterar det är ju helt sinnessjukt, för att uttrycka det milt. Men hur kan vi använda det till att skapa en folkrörelse för demokrati, för mer insyn och så vidare, så att vi får mer folk engagerade? Det finns bra rapporter från tysk media om TTIP där man visar specifikt att kommissionen inte förlitar sig på särskilt bra statistik där. Så kommissionen beräknar till exempel att vi kommer få 0,5% tillväxt över 10 år i hela unionen. Och 0,5% tillväxt över 10 år är inte särskilt mycket, så det finns ingen anledning att tro att det här är ett bra avtal för hela Europa. I Sverige har vi dock problemet att Sverige handlar mer med USA än många andra medlemsländer, så den svenska regeringens optimistiskare uppfattning om vad det här avtalet har för vikt är inte säkert ogrundade. Jag vet inte om de kan ju vara överdrivet optimistiska, men det finns alldeles säkert skäl för Sverige att vara positiva, alltså som stat, att vara mer positiva till avtalet än vad det finns för unionen som helhet att vara positiva. I fredag, jag kan skjuta in... Jag kan svara på den frågan var siffrorna kommer ifrån. De är tagna i luften. Det var så att någon svensk minister, jag kommer ihåg vilken, var ute och sa att det här kommer betyda 1700 kronor mer i månaden per person eller hushåll eller någonting sånt där. Den siffran är påhittad för att uttrycka sig kort. Det var någon som hade gjort beräkningen. Den sades komma från kommerskollegium eller någonting sånt där. Men sen har folk liksom försökt hitta källan till det här. Och det var under förutsättning att man rent teoretiskt tog bort precis samtliga hinder i både Europa och USA och dessutom gjorde ett antal väldigt positiva antaganden. Då skulle det bli så. Men det här är alltså inte ens, det är inte ens på bordet i förhandlingarna att det skulle gå så långt, så att det är påhittade siffror helt enkelt. Däremot så är farorna reella. Men det positiva är ju här, vi har nu ett par hundratusen människor i Europa som redan en gång har varit ute på gatan och demonstrerat mot ett handelsavtal. Alltså det är så mycket lättare att få någon att göra en sak en gång till än att få dem att göra det första gången. Så jag känner mig övertygad om att vi har mycket goda chanser att stoppa TTIP, eller i vart stoppa allting dåligt i TTIP, jag menar ta dem bort. Så att det bara blir frihandel i det, herregud, nu har vi visserligen redan frihandel mellan USA och EU i allt väsentligt, men tar de bort alla ondska, då försvinner visserligen 90% av substansen i avtalet, men i så fall, jag tror vi har mycket goda chanser att lyckas stoppa det här, men det är inte någonting som kommer stoppas av sig själv, så att det behövs engagerade människor som bryr sig och gör något åt saken, som alltid. Erik Lönnopp hade frågat.